en grym upplevelse att få vara med om. Den här låten har följt mig sedan jag var ganska liten. Och få vara med och göra den live så här i det här sammanhanget var helt enormt. Det här betyder så mycket för regionen. Peter LeMarc, Trollhättan, Stallbacka, hela det kittet. Vi har gjort något alldeles magiskt idag. Över tusen pers har spelat så tajt och sjungit så tajt och visat sina största känslor för musiken, för den här låten. Det är helt magiskt. Sjungit med lust, passion, glädje. Ja. Det är bara pålat. Det var helt fantastiskt. Jag var 20 år gammal, hon var en evighet. Hon lärde mig leva och gråta, hon lärde mig att jag vet. Men folk i stan där jag bodde, sa hon var sjuk eller så. Att hon var missanpassad, men hon var för stolt för att höra på. Bodde på fel sida älven, i en nedlagd mjölkbutik. Jag var hennes unge älskare från Stallbackas bilfabrik. Vi brukade åka omkring i hennes Dodge 67. Hon sa, vi kör hela natten, för jag vill se varandra vägar ta slut. Och viska, du måste sticka från stan. För här är alla ihåliga, och snart är du likadan. Jag sa väl gå på linan, så titta inte ner. Titta inte åt sidan, nej blunda och ta ett steg. Du kan få allt som du önskar, jag är det vad du vill. Men det kostar det mer än pengar, kärlek och lite till. Du vet jag har skulder för livet, jag bär på en tung gammal sten. Men nu bränner vi ner mjölkbutiken och älskar i lågornas sken. Jag gick till hennes mjölkaffär på gården med nedbrunnen Dodge. Där inne är ett tomt kuvert. Men efter veckor av tomhet kom ett brev utan avsändradress. Hon skrev, en del lär sig aldrig att gå, men allting är som bäst. Du sa, ditt liv är ditt eget, du äger din tanke och tid. Inget ta dig ifrån dig, för älskling, du är en speciell individ. Hon sa att hennes självbevarelse satt i fötterna på bord. Men nu var hon långt härifrån, det var allt. Kyssar, puss och hit då. So, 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 so
det var 2 år sedan egentligen jag såg den här Foo Fighters-tributen på nätet. Och så efter 30 sekunder tänkte jag att vi måste göra den här i Trollhättan. Tänkte jag först Håkan Hellström, men sen kom vi in på att Lemark måste göra. Och så nämnde jag det för min kompanjon Magnus Larsson. Och då tar du ju ofta av. Då ringer han folk och sen är det igång. Vi kontaktar Ulf, vi kontaktar Linus med ljudet. Vi pratar med dig. Sen blev det så här. Men några som har lagom mycket störning så kan sådana här grejer bli av. Hur har dagen varit tycker du? Genrepet, det var det som... Jag var liksom inte med på att det skulle vara så mäktigt. Men framförallt glädjen och delaktigheten av alla typer av människor är bara så grymt. Helt, det är underbart, det är svårt att beskriva. Det är liksom ståpäls hela tiden. Vad händer med nästa? Ja, det var många som frågade. Vi sa väl en gång och aldrig mer, men det är härligt. Vi träffar en annan publik och annan person än den som är med i alliansloppet normalt. Så att, jag vet inte, det är kanske om ett år. Ja, vi får se.